Maxi, du bannar. Nej, det var du. Utan. Jag tror det. Jag hoppas det. Annars kickar vi han. Ah, ja, rå. Och så Facebook Falafel. Facebook Valla? Sen vi bara det haka. Falafel. Ja. Falafel. De tar säkert bort den och då tar vi det kaka. Ja, fick det kaka. Inte, nej, jo, nej men tar den. Det är sista matchen, Quack. Ja, jag vill som sagt vinna och lägga 10, mig, för jag har jätteont i både hals och... Men lägger ju upp en level 10 core. Jag är på... Mot de här båda. Tar ni det hackar, eller? Ta där. Fan! Är ju uppe i level 10 core, eller? Jag ska hitta någon jävla rolig bild, Berbe. Ni är ju till den... kompaniet. did not see that one coming. Ja, men vad gör man liksom? Det är ju AIDS. Jobbigt. Jag vill skicka den här gossen. Ja, det är bara att köra hårt. Kör hårt. Du, är det Lucio som gäller eller är du Arega för att få cleanse? Jag vet inte. Vill vi ha det så skickar vi nu för att... Uso. Ja, jag bygger upp en jävligt bra potential. Behöver inte picka tank nu ändå, tror jag. Nej, jag föredrar att flexa med den. Det är mer bara att om vi känner att vi behöver cleanse så tar vi Arega annars. Så... Maxi vill ha Lucio. Ja, jag föredrar det, men om du... Vi tar regler. Jag tror att vi behöver glänsen så kan vi... Då går vi till dem då. Och Lucio eller... Vi köper till dem med Radin. Ja, men jag är lite smårädd för Seratil. Det känns som det är nu nästa steg som faktiskt kan... Banna dem bara. Ja. Om vi inte har något annat. Picka en Sylvanas typ. Om vi kan. Jo. Men... Har vi lead och får boss på 10 så korrar vi bara. Ja, de vill ha en magiker i alla fall. Men jag tar bort Sera ändå så att de inte kan göra några Sera Jaina. De kommer nog picka Arthas här i den här rotationen nu. Nej, jag tänkte säga Arthas, Sylvana så må vi. Ja, till The Greyman, men... Jag tar spela ett så. Det är range och gå bullet till och med one shot honom om vi har CC. Får se. Gaming, Arthas. Jag tar gärna Arthas här. Eller du kanske... Eller jo, det borde vara fine mot ETC Malf eller? Bort för Iceborne. Vadå Arthas? Ja. Sylvanas. Eller känner du hellre att du kör... Arthas är skitbra eller? Ja, jag tycker det. Vad vill jag ha mig på? Sylv. Vad tänker du för range? Själv? Jag vet inte bestämt. Jag bryr mig inte. Det där är en easy tyrande pick alltså. Men det kan bli awkward alltså. Nej, fuck tyrande. Aldrig. Det här är ju bara biströk, vi snackar ju goja alltså. Illidan eller Sylv? Ja, det spelar ingen roll. Falla kanske är nice. Falla får ni en somewhat stark trial-in alltså. Vi har sjukt bladdat kompon. Ah, inte Falla är bättre än tyrande så ni snö. Jag tror Trace... Att vi tar balla över Sylv? Är jag mutad eller? Va? Men vi har ju inte spelat Sylv på fucking år och dag. Jaha? Ja, nej, det är inte så att Sylv faktiskt har
mycket bra mot dem. Vi hade ju korat på level 10 så du kan gå och lägga dig och med ditt sand. Jag tror Tracer funkar, ja, Tracer funkar. Det funkar. Eller Nara funkar. Hammer är kul. Jag tänkte lite på Hammer också. Ja, Tyrande är OP. Tyrande suger. Men det ser jag tråd. Jag köper Cubid i alla fall. Hammer. Ja, gör det. Kan vi alla rida på hjärtestenen? Åh, vänta, jag ska bara monta det jag är. Hjärtestenen. Det är bara Cloudet. Nej! Jag vill inte spela Arthas, den kan väl suga även. Jag kommer inte heller må. Nej, nu blir det faktiskt ganska... Jag håller på att däka en gång till. Fan, GG innan vi ens har kommit till level 4 nu, eller? Okej, pappa. Jag borde dock köra över dem. Han har gärna bilder. Kolla på streamen. Jag kan hålla bättre mot Eliorik, och då kan du även digga upp. Är Pjong här? Ja, Pjong sitter och lyssnar. Kan vi få se lite bilder från Kanarieöarna? Fan, ni varit på Kanarieöarna så vill jag ha bildbevis. Ja, Pjong, det är din son fråga, sitter och ljuger. Din son har ljugit om hans semester. Har ni varit på Kanarieöarna? Fokus på gamen nu. Jag kommer att hoppa så jag kan sätta Lorik. Han vill vara där. Kaltrops. Kan du vara bort så kan du hjälpa dig med dig upp. Vet jag inte. Kaltrops? Ja visst, jag ska kolla om jag har några roliga talents. Vi kan ju inte torska mot fucking Lunan Li Ming. Är det Lunan? Är det Lunan? Jo, ja. Torskar vi mot Lunan Li Ming så har jag lämnat laget innan vi ens har lämnat matchen. Det går inte. Jo. Go fight. Här gör vi. Jag vet inte om vi vill slåss vision. Jag känner att vi borde vara starkare, men för det. Jag rutar alltså, fuck block, fuck det där. Man väntar, oh jag kommer på den nya, man väntar med diggen och diggen bakom. Det är den nya alltså. Vi slåss eller? Ska vi boxas? Man väntar med diggen, de går upp, man diggen in bakom. Hallå. Och så dör du. Ja, men jag är inte säker på att vi vinner den fight. Jag dör? Kan ni klöja med mig? Okej. Nu kommer jag. Oj, oj. Press. Vad? Vi har ju kills. Jag har inte room. Nej, och vad händer med den nu? Jag hjälper dig att clear en bot with. Mm, just. Jag tycker att alla artas borde gå vision. Jag måste ju stärka min root. Jag följer efter på. Jag rycker bot. Kalla mig aldrig Pontus. Kan vara fan som helst. Pontamannen. Let's go team gank mid. Då ska du låta. Kan du ut på Luna eller? Ja, vi kan gå nu. Vi går för vision nu, de läpper ner, nej. De är bara mid. Edda damma, kör kvack. Go. Han går in neråt. Hallå. Hej då. Åh jävlar, här kommer Jetsi. Jag backar direkt. Vi kommer. Ja, för du kan banna alltså. Contesta mid, så ingen har topp. Contesta mid. Det var inget, det är skoj. Contesta mid, vad kallade det? Ja, förresten, jag tror ni är starkhet. Jag det beror på hur hårt press bankar och hur duktig Luna är. Jag vet om ni inte känner att ni vinner. Jag kan få balla. Kalla inte press igen. Kalla mig bara press. Jag sockar mid lite bara. Vi får fyra innan dem och då kommer vi vinna. Fan, jag vill bara stänga. Jag har fortfarande dig. Jag börjar hålla topp. Och rack mid, okej, kan mid. Ni kan ta fyra till den om ni vill, om det ser bra ut. Nej. Kan ni? Jag vet inte. Ja, ah, jag går in på. Nej, de har big waves som de måste ta, så det är bara in. Li Ming kan inte vara med. Är du ute, Etsy? Jag pokar en mall på någon ledning. Jag är redo att digga nu. Jag diggar. Ja, men om man går upp topp så kan du digga på. De slidar. Vi kan just turna bara. Ja, ta Etsy sen, han är inte slide. Okej, jag går Etsy. Det här vinner vi. Knockbockas. Va? Jag blir späckad. Bra Pontus. Självklart. Ja, visst där är Emily. Ja. Genom, Pekka. Tappa.
Här var skott, kan vi gå i pressen? Nej, jävlar, det finns skott. Ja. Ja, därför vill jag ha det, så vi kan öka på den pushen. Noben ska pusha. Om någon vill upp dit, så får vi typ bort. Oj, jävlar. Jag glömde säga att han står med pressen. Ja, men väl, jag klickar ut Waven. Jag såg han här innan. Jag fick många stacks. Det var så. Jag vill ränna bara det. De kommer ju med där. De kan ju vidare nu. Nej, de går. Vi ser. Ja, den här går okej. Jävlar, vi ser på vision. Jag hade gärna backa. Kan vi göra hardcamp efter din wavetop? Det hackar, om du tar den snabbt. Ja, visst. De är mid. Ja, fuck. Jag kommer, kvack. Jag har cleanse. Oh my god. Nej, jag dog. Nej! Nej, my bad. Ska vi gå hard direkt, Maxi? Ja, någon borde söka. Okej, okay. Ja. Vi är lite tidigt, men... Vi behöver inte capa den. Får ingen push med bot capet också, my bad. Woah, oh, nej. Jag drar. Ja, okej. Okay. Jag missade två Qs. Lilla stora Lurie. Jadå. Åh, nej! Nu capade vi den i alla fall. Fresh has been on bot. Käften! Säg inte Pontus. Måste ha stacksat den. Mm. Vad händer där? Bröd släpper runt utan mount. Vi kör på honom. Jag är lite rädd att de är mid. Följ gärna fram till mig. Okej. Vi tar det här tornet till. Vad är det? Ja, vi pushar bara på honom. Åh nej. Vi kan göra en standard level 10 bossen. Asså. Hoppa. Ja, vi pushar bara. Pushar bara. Döda honom. Jag bara tar det. Ja, jag tankar här. Längst ut. Åh, jävlar, det kom en boll. Vad sa du? Vi har varit hard. Jag fick aldrig något. Kan du... Vi kan ut och leta kill och lämna regar. Lämna Arthas eller? Jag borde lämna mig kanske. Ja, Arthas gick ut kanske. Borde lämna track Greyman? Ja, men jag borde... Kan du stå här så jag kan hålla utsidan eller? För du kan ju alltid springa ut i Ghost fort. Ja, de kommer. Oh shit. Kan vi köra? Ja, jag tar buss. Ja, jag är på väg. Kan du köra på de här bäst? Jag vet inte, jag tror det. Jag vet inte om vi kommer... De har inte 10, vi borde ta så mycket vi kan. Ta skott då bara. Jag tar stun alltså. Oj. Eller? Nej, jag tar straight. Nej, jag tar stun. Varför är deras hopp starkare än ditt, Ubi? Enare. Kan komma topp. Jag vet inte, Bess. Där sätter du det ut, va? Eller jag kan bara kanske... Jag tror inte det hjälper så mycket. Jag kommer bara ge den ändå. Den riktiga frågan är, vad gjorde du för kan två veckor sedan? Kan hålla busket så tror jag bara. Vill ni ha strafe eller inte? Bleeming var här för... Nej, men samtidigt är det en jävla bra mot deras lag. Vi behöver bra kanske en morsk. Ta rain, ta rain, ta rain. Vi har inga bra inkraft. Där kommer de kommer mitt. Ni kommer. Nej. Jag vill boxa dem. Ja, bloodlust resten kommer nog det. Här kör de. Jag kommer. Just nu är ni bara tre och Leori kommer. Knockback, alla står där. Cleanse är inte alls. Jag håller cleanse. Ja, Bubi den. Jag trodde vi skogs. Ja. Fan, jag borde ha cleanse det. Åh nej. Ja, jag nej. De morsar inte va? Nej, det gjorde de inte. Jag tror vi kan bosta boss. Ja, det borde vi kunna. Jag har bloodlust också. Jag tror det står, de står här. Nej, jag gör inte. Nej, kolla alltså. Malfi är ju GG. Kamosh. Han blev klänsad men dör alla. Fan. Har han eller ska jag ta? Ja, ja. Ja, pusha bort. Jaha. Vänta bara till 16 så då jävlar. Styrbåt. Killing spree. En i min där.
vill slåss. Leo spanar. Jag tar stor wave. Nu tänker vi god. Nej, men för fan, mitt healing ward. Ragga, ragga alltså. Okay. Ah, vi har en creep wave. Jag kanske dog här. Det lät som vi blev hamrade. Ska jag starta bot eller ska jag starta bot? Ja, gör det. Jag kan vilja trade. Båda gör creep. Jag kan digga ner bot ifall ni börjar på mid. Jag kunde ge ett. Jag kan fortsätta pusha top. Jag stod still. Bara fortsätt mitt och så pusha mitt. Jag har cleans. Jaja. De använde en tung push mimpi eller? Nej. Nej. De dödade någon med Ragdi. Nej, jag är redo att digga ifall de vill... Det går inte långt bak och... Ja, vi ser ett. Jag bara försöker ge vision. Så jävla mycket ryssar i min chatt alltså, fan. Det kan du inte säga. Jag fattar ju ändå inte. Ja, de kommer ju transluta. Ska vi ta och campa? Nej, de kommer kanske komma. Jag tar bara på. Vi var 16 strax. Vi tar den här fighten med 16 om de kommer. Tänk bara på Mars och... Ragazin ifall. Tänk bara på Mars och Silence i Chokes. Leoric är topp så de kommer. Tappa för mana. Jag springer aggressivt kanske. De är bara hard. Jag tar bara våra easy då, och så trycker vi upp och så tar vi tillbaka vision. Vi vill bara gå på en fet bloodlust fight. Vi har hans extra. Åh nej. Åh jävlar, här är de. Han är på vår höj. Okej, okay, kul. Åh nej. Jag lade på. Det är väl galen jävla ryssflank alltså. Jag löper bara in. Här, hittar de. Jag är på väg. Jag jagar. Jag är lite sen. Det borde vara en ETC bakom oss tror jag. Det är han. Där, vi hittar han. Här, big slow. Jag är på malt. Vill jaga malt här uppe, ser ni? Jag jagar en själv i alla fall. Ja, han är död. Kaffe mors här. De är döda. Kan du gå in i bussen? Jag får stacka. Ta hardcampen och öppna midvägg, är det? Nej, topp. Ja, vi skulle kora kort och bladda. Vi kan nog göra både och, om vi börjar med midkeep. Ta midkeep och sen kvar mot bladdas med dig. Ja, exakt. Han drar ut press. Ja. Drag i bot så... Jag tänkte säga så gå in på den slow. Okej. Gör det bara, gör det. Jag kör när minions kommer bara. Jag vill vara här och mjölka. Han kommer ju ragga upp eller? Jag kör när vi ser. Jag har inte 20 stacks. Jag vågar inte bara gå in. Jo, det borde vi nog gjort. Nej. Okej, vi kommer inte få så mycket gjort. Fan. Jag vill bara stärka lite. Men topp pushar så. Kommer dö då, för det var bara haken. Ammonition. Kan vi komma en vanlig wave också? Ja, min mus är ju sniv. Jag ställer mig bara här och dansar då. Ja, vi kan poka hårdare tror jag. Ja, man bara en range då, det är Liming som går topp. Allt tillbaka och... Jag klarar stacken. Inte jag. Här har jag. Oh, jävlar, titta där. Jag är big slow, big slow. Okej, han är ute, han är ute. Jag bor där. Jag har inte mycket åker. Han måste köra. Men jag gick in i den. Oh my god, jag fick en $20 donation, laget. What is this stream? I like IT. Jossos, thank you for... $20, woo! Kan vi ändå? Är du säker på att det där är sista? Jossos, my boy. Jag kommer knocka dem till oss. Fan vad dålig den är. Käften. Den knockar inte. Gör det visst. Hallå. Nu får du fan ge dig. Kan någon konfirma att det här är sista rummet? Ja, det var sista. Hey guys, winners of the toss. Quick reminder, the winners will be qualified for semi-finals, which is gonna be played tomorrow.